Hej! Jag vill ta backup på alla mina saker som jag har på webbkursservern. Så jag tänkte visa hur vi gör precis exakt det där. Första vi gör är att vi öppnar Cyberduck. Använder bokmärket för att ta oss till webbkursservern. I Public finns alla saker jag har gjort. Jag vill ladda hem alla dessa sakerna och göra en backup på det. Så jag tar mig till mina, min lokala mapp och vi kan exempelvis göra en mapp som heter webbkursbackup. Så, på min lokala disk har jag gjort en webbkursbackup. Jag tar nu alla filer som finns och drar och släpper dem till min hemmapp. Under tiden som den håller på att ladda ner alla filer finns det ju en sak till som jag behöver göra backup på. Och det är ju naturligtvis databasen. Så för att göra en backup av databasen surfar jag till POP med Admin som jag alltid använder för att hantera databasen. Jag loggar in på POP med Admin. Väl här finns en exportera-knapp. Jag trycker på den. Efter det trycker jag på knappen exportera. Den kommer att ta alla mina databastabeller och ladda hem. Jag kan nu kika på vad jag har fått nedladdat. Under hämtade filer så ligger den här localhost. Jag kan döpa om den där till eh, databasdump webbkurs exempelvis. Så jag kommer ihåg vad det heter. Sen kan vi lägga den här databasdumpen i resten av sakerna som har med webbkursservern att göra. Vi väntar på att överföringen ska ta slut. Det som tar lite extra lång tid är Wordpressen i och med att det består av så många olika filer. Efter den här filnedladdningen är färdig har jag en komplett dump av allt. Om jag vill kan jag naturligtvis högerklicka på filen komprimera den exempelvis genom att säga skicka till komprimerad mapp eller använda något ZIP-program som man har installerat och lägga den backupade filen på ett bra ställe exempelvis på OneDrive Dropbox eller något liknande som långtidslagring. Så på det sättet gör vi en komplett backup av det som finns lagrat på webbkursservern. Tack för mig!